Milton Lundin, ni ligger under med 0-1 mot Linköping efter en spelad period. Hur summerar du första perioden? Jag känner att det är två bra lag som uppvisar att det är en väldigt jämn match. De tog ledningen där i powerplay. Mm. Jag känner att det kommer att avgöra den här matchen, powerplay, vad spelar. Och att vi måste vara bättre på de fasta situationerna. Mm. Speciellt TX här, det är inte bara alla får komma in i ett risk. Mm. Vad kan du säga om deras 0-1-mål där? Så du och... Vem var det med som var inne där? Nej, jag var inte inne. Du var inte inne? Nej. Jag såg att alla tror de försökte hitta en passning lite tur. Jag får fan inte om det touchade på något, jag såg inte riktigt. Men jag tror det var lite turmål sådär. Det är liksom så många grejer som avgör. Ja. Mm. Vad kommer ni säga nu i pausen inför andra? Jag tror vi kommer snacka mycket och det hårda jobbet och noggrannhet som vi behöver för att vinna matchen. Mm. Thomas Montén, tränare Linköping J20. Två spelade perioder mot Frölunda och det står 1-2 på tavlan. Hur kan du summera matchen hittills? Jag tycker första var klart våran. Jag tycker vi, från sitt kanske första 3-4 minuterna när vi såg lite sega ut så var det jämnt. Men överlag så tycker jag vi fick bra press på Frölunda. Vi hade ett bra försvarsspel. Vi förlade mycket speltid i anfallszon och tvingade Frölunda. De försvarade sig väldigt mycket, så att fick också 1-0 att gå på. Andra här så tycker jag att de har tajtat till sig lite grann. De har lite mer folk med hem. Vi tappar en hel del puckar offensivt i våra spelvändningar, så att de får spelvända på oss istället. Så att, plus att de har haft två powerplay här som har varit, de gjorde mål på ett, men det andra var också rätt så farligt. Så att, vi måste tillbaka till första perioden. Mm. Och det är det du kommer ta med grabbarna nu i periodpausen då? Eller? Ja, framförallt. Vi blev lite långa nu. Långt i båset och lite långt lag. Och forwards hamnar mycket på rad och har inget djup på varandra. Utan tappar vi pucken och tappar vi tre man direkt. Mm. Så att, lite mer bredd och djup i spelet. Och sen se till att vi förlägger spelet till Frölunda-zonen. Mm. Hur tror du matchen slutar då? Jag vet, det här kan svänga hur som helst. Men jag tycker vi överlag så, jag tycker vi har försvarat oss rätt så bra. Och det, det är jätteviktigt. Vi måste se till att ligga nära Frölunda och se till att inte de får komma med fart i sina spelvändningar. Utan som sagt, tvinga dem att försvara sig så mycket som möjligt. Så att jag hoppas vi kan hålla i och inte ta för mycket utvisningar och hålla ta en fri. Hugo Reinhardt, forward i Frölunda J20. Förlust mot Linköping med 2-3 idag. Hur summerar du matchen? Så jag tyckte man gör match. Det var chanser åt båda hållen. Vem som helst skulle egentligen ta hem den här kampen. De hade en gubbe där som kom igenom två gånger och gjorde två läckra mål. Men, så att det, båda kan ha vunnit den här matchen. Det var en match. Mm. Det kändes lite som att det stod och vägde det här att powerplay skulle bli avgörande. Vi snackade om det i omklädningsrummet också, att just powerplay är viktigt. Och det gavs ju inte så många powerplay, men vi gjorde ett mål i powerplay, men det kunde kanske varit något till. Mm. Mm. Du lirar ju normalt sett i J18. Mm. Hur är det att komma upp i J20 så här inför, och din egen prestation idag då, om man ser lite skillnaden mellan nivåerna? Ja, det är såklart lite tuffare, det kan man säga. Men det är kul att få chansen. Och jag trivs med att spela här. Även fall det är tuffare, så det är kul att få lira. Tuffare på vilket sätt? Ja, det är
smäller på mer, det är snabbare passningar, det är allt går lite snabbare. Ja. Södertälje imorgon. Mm. Klockan 12.00 här i Frölundaborg. Mm, exakt. Vad vill du säga till folket som gör att de ska komma hit och titta på er imorgon? Ja, det har varit kul att ha så många som möjligt hit och kolla på oss. Ska vi bjuda på en bra hockeymatch, kan jag lova. Tackar.